jag känner med honom, det är att han inte vet hur han ska bete sig. Stanna. Kom Mamse! Kom! Bra, vad du vet. Ropar du på henne? Va? Ja, kissa. Vad gör du då? Bamse, kom! Bra killen! Du är duktig. Du är. Bra Bamse, vad du var duktig! Jättebra! Duktig. Det är gott. Du var duktig. Du var klar. Kom. Bra, vad duktig du var. Han är duktig. Oj, vad du kan. Bra. Upp här. Bra killen. Duktig du är. Kom. Är du redo? Kom. Vad gör hon? Det är en konstig tant. Vänta. Vilket slöseri med köttbull. Kom, ska vi gå här? Ska vi kolla? Kom. Kom, alltså du, får jag? Hej! Snälla då. Så. Varsågod. Bra, duktig. Bra kille. Duktig. Bra kille. Du ser det. Jättebra. Bra, duktig du är. Bra.